Gabriel tar lite för god tid på sig. Och titta på den dragningen från Omeje. Edari har Catenacci emot sig. Edari! Edari i mål! Ja, så slår han till Omar Edari som han kan göra. Vilket mål fram till 2-0 för AFC. Det är en underbar dragning i första läget. Och sedan är Dari som ser ut att hamna lite ur vinkel men trycker upp den i bortre. Nummer 10, Omar Edari. Passningen svarade nummer 14, Kine Omeje. Kroppsspråket från Özkan Melke Michel säger det mest.